Låt nummer 10, Old Brazil. Även denna låten spelas två gånger. Vi är tillbaka på ett litet långkalsongkomp. I takt 8 så har jag skrivit ett fill. Så där gör man vad som man tycker passar. Sen så är det lite speciellt på den näst sista takten, takt 15. Jag ska återkomma till den alldeles strax. Men jag vill först bara säga att som vanligt så gör vi som så att första gången vi spelar låten så ska man kompa vidare i takt 15 och göra ett fill i takt 16. Sen börjar låten om och man kör som vanligt hela vägen till man kommer ner till takt 15 och 16. Och då så ska man ju spela som det står. Och då är faktiskt kompet lite annorlunda i takt 15. För det låter så här. 1, 2, 3, 4. Så virveltrumslaget är framflyttat en åttondel. Så det kan man gärna öva några gånger på. 1, 2, 3, 4. Stopp. Det är det i så fall på de sista två takterna. Jag tar det en gång till. 1, 2, 3, 4. Så ska slutet låta på den här låten. Men nu kör vi den rakt igenom.